Nu har vi maten här. Maten är klar. Nu drar vi hem. Tobbe är klar! Okej. Okay. Hem till our crib. Käkar. Med en fin view. Det gör vi. Och sen så bara tar vi det lugnt. Kolla, han sippar hans lite. Tjena mannen! Nu får jag skitgörat. Ja, det här får simma göra, sista. Nej. Fan, vad bra det blev alltså. Det är på, vad heter det? Lådorna bara. Fan vad bra. Dags att fylla på med lite energi. Se vad Torsten har slängt ihop för något. En liten diabola. Är det sponsor? Ja, exakt. Så, tack Torsten för maten. Det var nu. Fullständigt dog efter den där pizzan. Matkoma deluxe. Eller vad säger du, Pablo? Absolut. Grym pizza från Torstens. Nu har vi vilat upp oss lite. Tanken var ju egentligen att vi skulle köta lite när vi kom med, men vi var ju så jävla hungriga. Vi var ju hungriga. Och sen dog vi i soffan. Ja. Och ni har snickrat. Vi har snickrat lite. TV-bänken är uppe. Det blir jävligt bra. Det blir bra. Så nu kommer det funka bra ihop det, Vaskes. Det kommer nog funka jävligt bra, tror jag. Eller? Jag har hört att du är mycket ordning och reda. Ja, vilket inte... Jag tar det lite som det kommer. Asta, men ja. Men det är jag som är storebror. Just det. Det är Lillebror som bestämmer. Nej, men det kommer bli bra. Det blir kul. Det kommer bli bra. Är vi taggade inför imorgon? Verkligen. Vi är mer taggade än just nu. Just nu är man bara lite sliten. Ja, nu är man ju lite sliten. Jag brukar alltid ta det lugnt innan. Man får inte tagga för tid. Nej, du var ju så här taggad på din klinik idag. Ja, där gav jag fan allt. Jag är helt tom efter den. Alltså. Syn om Gunilla, hon har nu drepat sig igen. Inte jag heller. Jag ska köpa lite candy. Nej, det kan vi göra. Tanka, köpa något motivationsgodis och ladda upp inför morgon. Kolla på lite The Last Dance. Ja, det gör vi. Ska vi rulla? Nej, ja, vi rullar. Mm. När behöver vi åka imorgon då? Senast kvart över sju. Kvart över sju. När går man upp då? Halv sju. Halv sju. Halv sju. Det blir ingen lördag som morgon för min del. Fuck det. Oh ja, vi drar då. Vi drar. Ryska posten. Jag förstår natten för hon vet att jag är bäst och jag vet att... Jag ska vara lite lösgodis istället. Jag äter inte godis. Du kan väl äta godis som någon? Jag måste dåa honom. Ja, det är sant. Fan, fattig kyl jämfört med. Vilken är det? Jag tar en liten. Min favorit. Vilken är bäst då? Apelsinkrokant. Apelsinkrokant? Ja. Oj. Bästa. Tamam. Konstigt att de inte har den här. Ja. Säljer bra. Måste inte riktigt säkert längre. Nej, man får fan låsa. Måste ha tappat status totalt. Fan. Överklassviken. Grädviken. Grädviken. Vi kanske ska anordna en tävling, du och jag här. Ja. Här ute? Va? Ja. Ja. Invitational, eller vi gör en tävling, du och jag, så håller vi tävlingen så spelar vi också med typ... Norrviken Open. Ja, men typ, och så anordnar vi den och så håller vi det svinkul. Det var kul. Så bjuder ner lite sponsorer och sånt shit på sommaren typ. Ja. Den får heta i vårt och tårt. Så blir det. Ja, men det här Tom har vi invitation och så vi figurerar Vaskes invitation typ Norrviken bla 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 typ. Det är faktiskt en bra idé. En väldigt bra idé. Så vi måste max få en igen sen ännu. Det gör vi och spelar på min form. Samma där, spelar inte så mycket. Han får inte stå för stabilt heller flera slag i rad, typ flera slag i rad. Han måste flyttas hela tiden. Mycket loppa på. Ska jag rusa fram då? Eller ska jag avvakta? Nej, rusa. Lobba, det känner att du gjorde det. Vi spelar senare. Ja, exakt. Det löser sig. Vi krigar bara. Jag backar dig. Alltså, om det kommer en liten, kan jag gå in.
Och samma där, använd din raka. Den är svinnig. Den slår du jävligt bra. Spänkliva igen bakom. Ja, exakt. Dra den mot mitten, men även när du drar bakåt, dra den mot hans skåra. Ja. Alltså, Isaks i så fall. Bra, ja. Gubbar. Morgon. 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 God morgon. Hur är läget? Bra, mår du? Jo, det är bra. Taggad? Det, bra. Det tycker jag. Bra. Jag är taggad. Laddar upp mig en kaffe nu. Kaffe? Inget från kylen? Inte än. Det kommer under dagen. Gött. Sovit gott? Det tycker jag. Ja. Det tycker jag. Själv då? Hur har du sovit, Patrik? Som en gud. Som en gud. Man har sovit som en gud här i Norrviken. Det är fan vad gött. Ja. Hoppas vi kan spela som gudar idag. Eller hur? Sovit som en gud, Pablo, eller? Mycket bra. Ja, fint. Är vi taggade? Taggade, ja. Mot Helsingborg strax då? Yes. Lite kaffe, sen Helsingborg. Vinner vi locken, låt dem bössa dem. Alltid. Det är lätt att bricka innan de börjar. Hello, race drivers. Hey. Är vi framme? Race drivers. Tunt och fint. Jag var också en tunn jävel. Jag är skitnervös. Jag måste på toa snart. Vinner jag inte idag så slutar jag spela paddel. Inte idag så slutar jag spela paddel. Nej, skämt åsido. Det är absolut viktigaste av allt nu. Det här får vi faktiskt inte glömma. Och det här går ut till alla. Det är hat. Tjena! Åh, en Kalle Knutsson. Ja, exakt. Taggad? Ja, tack. Vad verkligen passar. Men du är taggad, du kör. Känns formen. Vi får se, helt enkelt. Det är rysk roulette som vanligt. Brukar funka. Taggad då? Ja, det ska bli superkul faktiskt. Nice. Kul att skrika lite igen. Ja, exakt. Ledig helg. Ja. Var det? Det är det riktiga arbetet ju. Ja, exakt. Och han har olja i skägget. Jag har ingen aning. Sideboard har alltid haft det. Talk, we pay. Todo, la concha de mi tía. La posibilidad de la red, cuando se le tira el huevo a la pista donde está él.
te la queme, te la queme, te la queme. Todo estás todo el rato remando. Den jag träffade. Ja, men va? Jag träffar Olin här. Jag bara släpper han. Som en fisk liksom. Four matches in my life in the morning. With no prize money, no motivation. Yeah. No, it's a joke. But yes, good, good. For training, it's awesome. I'm the most trained person in Spain at the moment. Yeah. I'm always playing matches and stuff. Ni är taggade inför finalen här nu, gubbar? Absolut. Det blir tufft. Han... Miguel har ju dominerat dagen.